idag har jag nöjet att hälsa Björn och Lars-Erik välkommen på lite kebbfika, och vi ska ha lite minnen ifrån den tiden vi jobbade ihop. Och vi kan ju börja med att Sigge Ingman lämnade över en present när han var här, och han tyckte att det var en sån här intelligenstest om han hade fått in den här kulan. Hur ska vi kunna få ut den? Är det någon som vill prova? Ja, vi tar det efter kaffet. Vi tar det efter kaffet. Ja, det är trevligt att ha er här. Nu ska vi ju fika. Varsågod. Med lite vinerbröd och lite andra bullar som finns. Och vad jag förstår så var det väl Lars-Erik som började först på kebby av er två. Ja. Och det var nere i kyrkan. Det var nere i gamla missionskyrkan. Nu kom det så att du tog det steget och började med husvagnar. Vad hade du gjort innan för någonting? Ja, eftersom jag är uppfödd i Björneborg så var det ju naturligt att man började på järnverket. Vilket jag också gjorde. Ja. Och det var på den tiden så att man behövde inte ens söka jobb. Det var så. Ja, personalchefen, dåvarande. Han kom och sa, nu är du klar nu med fortsättningsskolan. För det var någon som hette fortsättningsskolan på den tiden. På sommaren. Och så ska jag ingenjörforskaren på verkstadskontoret. Han ska ha ett nytt kontorsbud. För Svenne som är där nu, han ska börja på yrkesskolan. Så där var du, kommer upp till mig så skriver du dina papper och så går du ner. Och så fick man det jobbet. Och när du började sen på Kebby, då mötte du förmodligen Grundström kanske, för jag hade hunnit sluta där du gjorde militärtjänst då. För Grundström kom, vad vet, direkt efter mig där. Nej, sen var det så här att det var olika skäl som gjorde att jag slutade på järnverket. Och skulle jag börja på KMV. Så jag hade varit där och sökt jobb och skulle få jobb där, men det här var i samband med jul och nyårshelgerna. Så jag skulle vänta ett tag. Och då sa metallordföranden i Björneborg till mig, ja men du kan nog få någon krona om du går och anmäler dig som arbetslös under den nära dagen där. Så jag gjorde det. Och då sa han vd-börande på arbetsförmedlingen, ja vi ska ha folk på Kabby, sa han. Du kan väl gå dit och söka. Men snora, sa han, för det är många som vill ha det där. Så gjorde jag det. Och träffade jag Kurt Grundström. Och då sa han det att, ja du får jobbet, sa han. Du får börja så fort du vill. Ja, så jag hade inget transportmedel precis just då. Jag hade ingen egen bil. Men på den tiden gick det åk och tåg, va? Så att det funkar i och för sig. Men så sa han det, ja men nu är det så här, sa han, att vi ska ta och ladda upp inför nästa år nu, sa han, för det här var strax före jul, sa han. Så vi tar lite långledigt jul och nyår, sa han, och sen blir det hårdköra. Vilket årtal? Och det var 67-68. 67-68. Mm. Ja. Så ja, officiellt då så börjar jag i januari 68, efter helgerna där. I kyrka? I kyrka, ja. Och Björn, när kom du i kontakt med Kebby första gången? Jag började 76 och jag kände ju Lars-Erik då. Mm. Jag har ju känt vad han är i livet egentligen. Han jobbar ju där. Jag jobbar på Funder då. Jaha, ja. Som det heter. Och så skulle de ha folk i pressen just ut och fick jobbet. Och det var jag ett tag. I pressen? I pressen började jag. Jaha. Ja, det gjorde jag. Det var lite ovant det här jag hade gjort tidigare då, med att stå upp och en radialmaskin och så kommer till pressen, men där gick det med. För jag har ett minne av att du jobbar på snickeriet. Ja, sen blev det snickeriet. Ja. Okay. Men först var det pressen. Mm. Sen blev det snickeriet. Och det var jag fram till 86 då slutade jag. Ja, och då blev det mer en facklig karriär. Ja, det blev jag jobbade som ombudsman sen efter det. Mm. Inte fackligt. Men. Mm. Och Tölborg var det för det. Det var det. Inte alls lika länge som Lars-Erik. Han var från början till slutet. Så. Ja, det var han. Ja, verkligen. Nej, men jag... Stort sett. Lars-Erik berättade hur det var. Jag tyckte det verkade intressant. Och
Det var ju en bra arbetsplats. Mm. I mångt och mycket. Ja, jag kan väl säga som anekdot där, så när jag han personal avdelningen där på KM, det ringde till mig faktiskt i början på januari, så sa han personen där, ja du får börja här på KM, sa, men då hade jag redan börjat på Kalp. Ja, jag tror inte jag gör det, så jag var då sa han, ja jag har fått börja på Kalp, så jag, och de ska bygga en ny fabrik där uppe, så jag tycker det låter spännande. Sen känner vi ju bättre också. Ja, jag vet det, sa han, men tycker du verkligen att det ska vara så, sa han. Här gör vi kvalificerat verkstadsarbete, sa han, och husvagnar, där tjänar ni mer på. Tycker du att det är rätt? Mm. Ja, så det är ju akkord, sa jag, så att det kanske är så att KM betalar för dåligt. Mm. Nej, det var det inte, det var Kabbi som betalade för bra, ja, enligt hans åsikt. Mm. Och sen så slutade det med att han sa, ja, ska du ha, ska du börja här eller ska du fortsätta? Ja, jag fortsätter på Kabbi, så då river jag dina papper, sa han. Det kan du göra, sa jag. Så det blir aldrig KM. Nej. Nej. Och tur för oss. Smaka kaffet bra så här i värmen. Jag tror jag har 25-26 grader varmt ute idag. Första sommardagen. Ja, men så här. Den har vi väntat på länge. Ja. Och vi ska återvända till lite Kabbi-minnen. Och jag kan väl börja med dig nu, Björn. Att, vad kommer du ihåg för speciella händelser ifrån Kabbi som du har tagit med dig och som du berättar på små timmarna när du träffar kompisar som Lars-Erik här? Ja, det finns ju mycket att berätta om, det gör det ju, men det en kommer ihåg, det är sådana där grejer som är lite dumme som när en båt har tankat i sig drunken och blundat och tar ur stangen nu. Ett sånt kommer in i högret. När? Det var en som skulle tanka dieseltrucken med ett tag. Jaha! Och sen glömde han att ta ut handtaget åkte iväg, så den följde efter. Och Karl-Erik kanske sprang efter också. Ja, det gjorde han säkert. Ja. Så det kommer in i högret. Givetvis. Men det kommer i högret. Det är mycket. Vi jobbar ju nere i gamla Albins. Gamla Albins lokaler, vet du, med snickerier. Ja, det stämmer. Ja, tapiren. Ja, tapiren var det. Mm. Och det var ju inte så bra lokaler egentligen, men det funkar. Men på vintern var det kallt och på sommaren var det varmt. Och kom det riktigt skyfall, då fick jag flytta på grejerna för då regnade det in. Ja. Och det var lite dåliga lokaler och så, det var det, men stämningen var god. Det var ju under den här perioden när produktionen var på topp, där 76, då var vi uppe i 3800 vagnar någonting. Om jag minns rätt där. Så det gick bra. Och då var det ju viktigt med underleverantörer och snickeri som vi hade där nere. Precis, så att saker och ting kan bli färdiga i tid. Mm. Och det var ju inte alltid det gjorde det, men vi fick ju försök så gott vi kunde. Det var fantastiskt. Vi var nummer ett i Sverige, nummer ett i Norge och var på väg att ta marknaden i Finland också då. Ja, det var ingen dålig produktion som var. Vi till och med producerade bra husvagnar till en konkurrent, Husvagn Svensson, som var det så. Ja. Ja, Lars-Erik, du har väl givetvis många minnen. Vi hade ju en hel del förhandlingar, du och jag. Ja, var ju... kanske vi hade. Det var bara att jag hade rätt för det mesta. Ja, det håller jag med om. Nu så här i efterhand. Ja, men den bland det första som jag kom att tänka på så här helt oförberedd, det var Astrid Nord som jobbade hos oss. Ja. Som städa och checka. Och så kom återförsäljaren ifrån Gävle, hette han Brattfält. Brattfält, det stämmer. Stor kar som hade varit militär, tror jag. Mm. Och han var missnöjd för han hade fått någon vagn som det var massa fel på. Så. Men han ville alltid gå och hälsa på Astrid, va? För det var ju... Hon var ju med från början. Ja, hon var med från början. Så han var och hälsa på henne och så, ja, men han klagade. Det var ena efter andra. Jag och Astrid, hon blev ilsken till slut, så hon sa, för hon checkade. Ja. Det var konstigt, så här går jag runt, så jag lyser 100 watts lampa överallt, så det är inga fel. Nej, så bra, för det är mest utvändigt. Det tyckte jag var rätt, så han klarade sig ur det hela ganska elegant.
Jo, Astrid, hon började ju redan nere på vad vi kallar för rosteri, Havonbolaget, och var med där. Ett av de minnena som jag kommer ihåg som jag tycker vi skulle ha lyssnat mer på dig, och då förstår du nästan vad det var. Ja. Ska du återkalla minnet? Ja, nej, men det var det. När Kabbe skulle då förvärva den stora fabriken i Frankrike. Det stämmer. Digg, ja. Och vi var tveksamma till det där utav olika skäl, va. Ett av skälna var att vi hade naturligtvis pratat med några på förbundskontoret, bland annat en ekonom där som inte då var någon vidare välkänna, som blev det sen, som hette Per-Olof Edin. Han sa att funkar det här, så han säger, det är en lysande affär. För meningen var ju att man skulle ta ur vinsten på Digg och betala affären med, om jag tog ihåg. Det stämmer. Tyvärr så funkar inte det där. Nej. Men det slutade ju då med att vi fick åka ner och titta och så vidare. Och sådär. Och sen var dåvarande styrelseordförande Svante Frisk, som väl var den här områdets Henning Sjöström på den tiden. Det stämmer bra, ja. Välkänd advokat. Han, så han, sätter ni stopp för det här, så han, då sätter ni stopp för hela Kabbe. Och han argumenterar så. Till slut så sa vi väl det, okej då. För det var så nämligen att man var tvungen att ha sanktion ifrån de fackliga organisationerna. För det var ju sån här valuta, vad hette det, Björn? Det var ju någon typ av valutareglering när det var stora affärer. Va? Ja. Kommer inte ihåg vad jag satt namnet på nu. Men. Så vi sa väl det, okej då, vi går med på det här. Då. Som du säger, med facit i hand så kanske vi inte skulle ha gjort det. För så fort som vi hade övertagit den här fabriken så blev det en översvämning. Och sedan så blev det kreditrestriktioner i Frankrike. För då, om jag minns rätt, så kom Mitterrand in någon gång sådär. Och då var produktionen 20 000 vagnar på Diggfabriken cirka. Och när jag kom dit ner och skulle börja jobba med Digg, så var det ungefär 20 000 vagnar i lager. Ja. Ett årslager. Och det var lite grann att bita i det. Ja, jag förstår. Men som sagt var, vi klarar inte den förhandlingen med att skära ner produktionen där. Och det har ju varit någonting som har varit väldigt tacksamt i Sverige, att jobba ihop med de fackliga där. För vi kunde hela tiden anpassa oss till konjunktursvängningar. Och en av de största var väl 92. När räntan blev 500%. Och vi skulle ha husvagnsutställning, kommer jag ihåg, på Elmia. Och vi sålde inte en vagn på flera månader. Och vi permitterade, så det var ungefär 125-130 från början, och vi gick ner till 25. Ja, då kom ju tusenligt och räntekänsligt också. Men vi klarade den omställningen. Men sen vet jag det, och det får jag ge dig lite kredit, eller får jag ge dig kredit för. Det var att när du sa, när vi hade tittat på, vi tar bara ett exempel, försäljningen har sjunkit med 10%. Då sa Åge Larsson när vi förhandlade att då får vi dra ner produktionen med 20%. Ja. Och det där tyckte jag, man kan inte stämma. Det stämde. Ja, det var så. Ja. Då blev det rätt alltså. Mm. Så det känner jag nu efteråt, att där hade du rätt. Ja. Och det blev ju så att sålde man 10% mindre ett år, så fick man ju de vagnarna över. Ja, visst. Och ökar man då inte motsvarande, då fick man ju skära ner tills man såg att försäljningen kom. Ja. Då. Det var känsligt. Det var en spännande tid. Det var inte jag med, men... Nej, men att så var det. Jo, men det, var, det vet jag ju när jag jobbade där också. Jag var ju med och jobbade ju lite fackligt också. Ja. Så räntan pep iväg några procenter. Ja. Det märktes ju på en gång på försäljningen. Ja. Jag undrar hur det skulle ha varit idag när vi har negativ ränta och sälja husvagnar och husbilar. Ja, det var jäkligt bra. Vi kanske ska dra igång fabriken igen. Men vi vet ju hur det ska fungera. Men du gör lite andra ting idag, Björn. Du är bland annat min chef.
Ja, jag blev chef. Ja, och det är väldigt trevligt. Ja, vi sitter i bostadsbolagets styrelse, Roger och jag. Ja. Och jag är ordförande. Ja, och jag får göra som du säger. Ja, ja, det går ganska bra till. Ja. Men nu njuter vi av att vara pensionärer. Ja, så gött det går. Ja, det blir jag lite innehållare det också. Det gör det. Ja. Så jag får önska er god fortsättning i framtiden. Och nu ska vi titta på lite bilder. Tack för ett trevligt möte. Här åker grabbarna på vidare utflykter.